Välkommen till Pysslingen förskolor. Att jobba med rörelse och hälsa är ju otroligt viktigt. Att grundlägga det tidigt hos barn gör att man tar med sig det i ett helt liv. Pysslingen har ju även en rörelsedag. Hela Pysslingen rör sig. Där vi erbjuder barnen flera olika stationer på exempelvis gården, som dans, olika träningsformer, exempelvis barnyoga eller lopp där barnen får springa. En trygg och stimulerande värld full av möjligheter.